The fuel of the future of boating. In this 5-episode series, we invite you to follow the sailing boat Night Train's journey from traditional fuel to an electricity-driven future. In this episode, we present the project as a whole. How did it start? And why convert a boat from diesel to electrical power? Today, we meet Night Train's owner, Johan Wentzel. Tanken föddes säkert redan i det skede som när vi skaffade båten för cirka 4 år sedan. Vi har kört på landsväg enbart med el över 5 år och tankat bilarna från hustaket. Så jag tror att det har varit en jätteviktig del i hela tankegången. De fördelarna som jag är övertygad om att man kommer att uppnå här med överhuvudtaget elförsörjning i båten överlag, i den här elsidan som förbrukar en hel del. Och sen ett tystgående motorkörande i båten har också varit en jätteviktig sak för att vi ändå i finska skärgården så vi hamnar och väljer emellanåt att köra en del med motor, så det är en stor sak. Och vi skulle vilja säga heller att kanske den här liksom miljötanken, så kanske de här tre, den här elförsäljningen och sen hela det här tystgående och sen den här miljöaspekten har varit sånt som har varit i vår vågskål vägt tungt. Mer allmänt har det ju blivit hela tiden, och jag tycker att i lite större båtskategorin så den här tekniken har kommit in starkare bland de riktigt stora båtarna i den här superjaktklassen. Att om man tittar vad till exempel Baltic Yachts har gjort med sin Canova på 147 fot, så i princip samma tekniska tanke med eldrift, batteribank, generatorer och hydrogeneration som gör att du behöver producera jättelite el med att bränna saker, alltså med generatorn, utan kan producera en stor del under segling med hydrogeneration. Så att mera och mera kommer det, och förhoppningsvis mera i framtiden. Jag skulle själv tänka så att om jag skulle köpa en ny båt idag så jag skulle nog inte vilja ha en diesel in i den, utan det här är tekniken som kommer att komma in med alla dess fördelar. Jag har från första början, skulle jag våga påstå, att jag är pedant med båten, och båten har bott här hos Nylunds på vintrarna sen första början, och det har gjorts en hel del saker under åren. Jag hade fått bekanta mig med deras höga standard och nivå på arbete, så det var nog helt en självklarhet för mig att ett sånt här stort projekt också skulle göras här, var båten känns bra och var det finns en jättehög kompetens och bra personal. Min syn på dem är att de har liksom ett unikt koncept med den här hydrogenerationen, alltså att du kan ladda under seglats, vilket inte faller med vissa andra. En klar stor fördel skulle jag säga i ett projekt som har mycket nya element är också att de är mycket nära. De är starkt involverade i det här projektet, och det är nog en klar fördel att vi kan ha dem här aktivt på plats här med också. Jag skulle liksom, min stora förväntning är att båten blir i princip i motorrummet lite nästa generation, alltså 2.0, med samma flexibilitet som vi ändå har haft med dieseln, i och med att det blir ändå en laddbar hybrid, skulle man kunna säga, med en stor dieselgenerator som stöder det, så vi kommer inte att pruta på den räckvidden som vi kommer att köra med, men när vi kör med motor så vi kommer att göra det mer eller mindre totalt tyst. Elförsörjningen i den här båten kommer att ändra på det sättet att vi är mycket vid ankare, och det har varit en flaskhals för oss att hur vi har kunnat sen köra alla båtens system som ändå innehåller värme och luftkonditionering. Nu kommer vi att vara i princip totalt oberoende av landströmskabeln, så det kommer att vara en jättestor sak också. I den här båten så jag skulle säga att största utmaningarna är alla de dimensioner som inte direkt hör till motorn, som till exempel bogpropellern som är en hydraulisk som ligger på den gamla dieselmotorn. Den kommer att måste bytas, och det blir en ny teknik som måste passas in i ett ganska trångt utrymme var den gamla ligger. Så det kommer att vara en mycket jobb kring det. Jag ser kanske den dimensionen till och med som en mycket större frågetecken än själva den här dieseln ut och elmotorn in. Och jag tror att på motorsidan så kommer vi att se i segelbåtar mycket lite dieselmotorer. Jag tror att det här är det hållet som vi kommer att gå emot. Så att det är något som jag skulle anta att kommer att vara i varje fall på segelbåtssidan en stor stark trend. Eldrift. Project Night Train continues. The disassembling of the old machinery starts.
and the mechanics at Nylunds Boathouse are put to the test. To make sure you don't miss the next episode, subscribe to Nylunds Boathouse YouTube channel.